Ibland kan det vara väldigt praktiskt att styra hur ett objekt renderas, om det kastar skugga, om den erhåller skugga och så vidare, genom att ändra egenskaperna för själva objektet. Om jag renderar den här scenen så ser ni att här är det då ett plane. Jag har en sfär och den kastar skugga. Om jag nu väljer min sfär, högerklickar och väljer Object Properties, då kommer jag in i objektets egenskaper. Om jag avmarkerar By Layer och sen avmarkerar jag Renderable och så renderar jag, så syns inte sfären längre. Högerklickar jag igen och väljer Object Property, markerar Renderable, men jag avmarkerar Cast Shadow och så renderar jag. Så kastar den ingen skugga. Om jag högerklickar igen och väljer Object Properties och sen väljer jag Visible to Camera och avmarkerar och sen renderar jag. Då kastar den skugga, men man ser inte själva objektet. Det finns ju en hel del inställningar som man kan ändra på beroende på vad man vill uppnå för effekt.